Tack så mycket. Jo, för Här i studion finns Jimmy Åkesson, partiledare i Sverigedemokraterna och Anders Ygeman, gruppledare för Socialdemokraterna i riksdagen. Välkomna båda två. Tack, Tack så mycket. Ja, Jimmy Åkesson, jag börjar med dig. Vad, vad tänker du när du, hör om, när du hör människorna beskriva situationen i Husby? Och... Andra Jag tänker att det låter som att det skulle vara någon ny situation på något sätt men det är det ju inte utan det här är en debatt som har återkommit i decennier. Eh, Järvaområdet är ju har ju varit ett väldigt utsatt område under väldigt lång tid och det hänger ihop med en missskött invandringspolitik i kombination med en total brist på fungerande integration och det, eh, nu verkar alla vilja på något sätt erkänna det ändå eh, men, men det är ju alldeles för sent och det, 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 det är ju trots allt socialdemokratisk politik som har, som har skapat den här det, det är bara deras fel. Skulle jag säga. Och hur reagerar du? Ja, på reportaget så är jag naturligtvis glad över att utvecklingen börjar vända. Att vi har sett människor i arbete, att vi har fler polis på plats. Att vi har påbörjat den största polissatsningen på 20 år. Att Jimmy Åkesson vill lägga ansvaret på oss. Ja, det ligger väl i hans roll. Att utvecklingen börjar vända, Absolut, det finns en del positiva tecken. Men om, man, har du, om du har följt hela vår bevakning, de mm. de här utsatta områdena de senaste dagarna så utsatta är det din bild att utvecklingen vänder? På flera håll gör den det. Jag har själv varit i Gårdsten, jag har varit i Skarpnäck. Jag har varit på flera andra ställen där utvecklingen faktiskt har börjat vända. Där folk blir tryggare, där vi har dubblat antalet poliser, där fler lagförs. Men det här är ju problem, och där vill jag ge Jimmie Åkesson rätt, som har byggts upp under lång tid. Då kan man inte tro att man kan vända på det här på en dag, eller en månad eller ens ett år. Vi behöver en långsiktig polisnärvaro. Vi behöver satsa på skolorna i det här området. Vi behöver satsa på att få människor i jobb i de här områdena. Jimmy Just de, de åtgärderna vill Jimmie Åkesson dra in. Jimmie Åkesson, vad vill du göra för att öka tryggheten? i områden som husbyrån? Ja, Det handlar ju dels om de här sociala insatserna. Men de har man ju redan gjort. Alltså, vi satsar mer pengar där per capita i fritidsgårdar och i skolor. och allting Och allting. Det har inte gett resultat. Vi satsar enormt. Nästan alla jobbsatsningar som har görs och har gjorts de senaste åren och senaste decenniet har ju varit inriktat på det här, men det ger inte riktiga jobb. Utan Det är brandkorsutryckningar, och jobb som skattebetalarna finansierar. Och jag ärligt talat, Anders... Jag håller med dig om en sak, och det, att det, här ingen, det finns ingen quick fix. Vi kommer inte att lösa det här över en natt, eller på ett år eller en mandatperiod. Utan det här kan ta generationer att, att, att lösa. Men någonstans så måste ni upphöra med den här skönmålningen. Det finns ingen som helst anledning att stå här och leta efter de här positiva exemplen och lyfta fram dem som att de på något sätt symboliserar hela utvecklingen. För så är det inte. Men du hörde men... också polisen, får jag bara säga? Du hörde polisen som, som beskrev ja, det alltså här? Jag har följt den här debatten, jag har hållit på med det här i 23 år mm. och det har låtit likadant hela tiden. Ja, nu blir det lite bättre och sen så kommer den här debatten igen och igen och igen. Stämmer inte att vi haft det finns den här debatten ingen långsiktighet i det. Men långsiktigheten? Vi har skapat 300 000 jobb den här mandatperioden. Vi har vänt utvecklingen i skolan i Husby. Du vill dra in de satsningarna i din budget. Men jag, jag men, tror så här. vi måste det som är positivt, men vi måste också se det som är negativt. För om vi inte ser det som är negativt, kan vi inte göra något åt det. Men om vi inte ser det vi gör rätt och gör bra, då kan vi heller inte ha ett bra exempel att följa för de andra. Vad vi måste vi... se både det negativa och det positiva. Jag ställer, inte och som som... Jag ställer den till dig nu: Vad vill du göra för att öka tryggheten? För det är ju väldigt många människor, även om du säger att du har vänt, så är det väldigt många människor som beskriver en. Enorm Vi behöver fler poliser på plats. Vi har dubblat dem i några områden. Vi behöver fortsätta dubbla dem i andra områden. Vi behöver fler kameror. Vi behöver fortsätta skärpa lagstiftningen. Vi har, ju, vi har ju funnits med i nu i åtta år och vi har ju i varje budget vi har lagt föreslagit just fler poliser. Eh, vi vill gärna återinföra beredskapspolisen för det kan vara ett väldigt bra sätt att snabbt avlasta de riktiga poliserna så de kan ge sig ut i de här områdena och, och göra riktigt polisarbete skapa trygghet, bekämpa brott, låsa in grova kriminella brottslingar. Men hur mycket poliser skulle du vilja se i de här områdena? För Vi hör Anders Ygemans bild är ju att man har Ja, du säger att man har dubblat polisen ja, på vissa håll. Fast det, det, polisen i, i borta, sa ju att man är för få. Och det är inget och himla om. Så så hur, mycket, och så, hur mycket poliser bör det vara? Vi behöver, på kort sikt så ska vi ha en polistäthet i Sverige på 250 poliser per 100 000 invånare. Vi är inte ens i närheten av det. idag, men det, det är ett normalt snitt ungefär i Europa. Sen måste det naturligtvis in mer personal i polisen, civilpersonal som jag sa, beredskapspolis som kan avlasta, ordningsvakter, väktare med befogenheter. Fler övervakningskameror. Det är den typen av åtgärder för att, för att jobba brottspreventivt i de här utsatta områdena. frågar jag fråga dig Anders Yggman då? För vi har ju precis som Jimmy Åkesson säger så säger polisen vi räcker inte till. Företagarna säger att polisen mm. finns inte där. De har åkt iväg och prioriterat mm. något annat. Varför har man inte ännu tydligare styrt om ännu mer poliser i de här områdena? Men vi har ju dubblat i flera områden. Men vi dubblat har, ja, Vi men har. i vilket annat vi... område skulle man, skulle man acceptera den här Vi här har för få poliser. Vi har påbörjat den största polissatsningen på 20 år. Vi ska ha 10 000 fler anställda i polisen, både polis i uniform och civilanställda. Och det är just för att kunna gripa in mot den här typen av problem. Jag delar uppfattningen att det har varit för få poliser. Varför har man inte styrt ännu hårdare? Varför finns det inte ännu fler, många fler poliser där och färre på andra håll? Liksom? Man har ju styrt kraftigt åt det hållet, men vad man framförallt har gjort är att man har jobbat med skjutningarna i de här områdena. Och nu har vi ju brutit utvecklingen i skjutningarna i väldigt hög grad. Det är glädjande. Det kommer säkert komma något bakslag på vägen. Åkesson, poliser är ju en sak och vi hörde polisen här som pratade om att man ägnade sig åt effekterna men inte orsakerna. Vad vill du göra åt orsakerna till, till brottsligheten i de här? Ja, det är ju egentligen det var jag ville komma från början egentligen att, att orsakerna har vi pratat alldeles för lite om och det, hand, det är en segregation vi ser. Vi ser en oerhörd segregation i, i etniska grupper det växer fram parallella samhällen här och det är det vi måste angripa och det är tyvärr, men det är där som man fullständigt har brustit. Får för det var beskrivning. vad vill du göra åt det? Ja, men då måste vi uppvärdera medborgarna vi måste ställa krav på de här människorna som, som kan leva i decennier i de här parallella samhällsområdena och, och inte lära sig svenska. inte ha någon som med svenska helst kontakt med det svenska Alla de är väl inte brottslingar? Det handlar fyrigheten. inte om att vara brottsling utan det handlar ju om att inte tillhöra det svenska samhället. Att leva i ett parallellt samhälle i Sverige. Människor som lever i Sverige i decennier men som rent fysiskt befinner sig, eller mentalt befinner sig i en helt vi, annan del. Hur bryter det? man det? Det gör vi genom att vi ställer krav. Vi ska ställa krav på att människor som kommer till vårt land och som har kommit till vårt land måste anpassa sig till majoritetssamhället. Men vi måste också bli bättre på att tillgängliggöra det. Och där har man också brustit i alla år. Vi har, alla år så har det hetat att det finns inget att anpassa sig till. För ett par år sedan så betraktades jag som mindre vetande för att jag pratade om svenska värderingar. Nu börjar alla prata om svenska värderingar hur viktigt det är att vi förhåller oss till det. Låt oss ta fasta på det och låt oss bygga vidare på det istället. Det som kan hålla ihop... Vad alltså, säger de, men det? är väl bra, men för jag fråga om två saker som du har i din budget. Du vill ha religiösa friskolor så alla i en skola kan ha en religion. Du vill återinföra vårdnadsbidraget som har låst fast invandrarkvinnor i hemmet och hindrat deras integration i det svenska samhället. Varför vill du göra det? Ja, jag vill inte ha religiösa friskolor, men de facto har vi religiösa friskolor i Sverige. Vi vill ha ett moratorium, och jag tror inte på skolor som har den segregerande effekten. Nu hamnar vi i en helt annan, annan debatt. Men Vad vill du göra åt orsakerna bakom detta? Sätta människor i arbete, förbättra kvaliteten i skolan, bryta klassklyftorna. Det låter bra, men hur då? Vi får se. Den frågan får bli hängande i luften. Tack Tack så mycket båda två för att ni kom hit.